skulle bara ha lite, vad är det, 8 timmars vila som krävs för att få tillbaka HP, eller vad är det? Ja, det är en naturlig läkning för HP, men ability damage är 1 poäng per 8 timmar, 2 poäng för 24 timmar, alltså sängliggande. Och bara dricka kycklingsoppa. Och bli baddad på pannan. Tack. Men om vi vilar 8 timmar, då får du tillbaks, får du tillbaks magic points då, om vi sover hela natten? Ja, då får du tillbaka, då är ni fullt till magic points igen. Och då får jag tillbaks 1 poäng, va? Ja. Bra. Då har jag åtminstone 4 i styrka. Då kan jag spänna bogen. Ja. Typ. Jag har fram med sovsäcken då, eller? Ja. Så kan ju ni lägga lite magic sen. Det är ju bra. Jo. Det är ju alltid trevligt, användbart. Ja. Om inte annat. Men då fortsätter jag grilla mitt äppel. Gör det. Ja. Du hade tänt en eld här någonstans. Ja. Okej. Det är ju det är så att jag sa förra gången. Att smaka på ditt äpple. Det är ju en liten öppning här. Ut. På deget, jag har fler. Oh, så att ni, röken går ut här uppe. Och i helvete heller. Den stannar här inne. Röken. Den ska ingenstans. Det är bäst att du fångar den. Ja. Det är min rök. Men då gör vi som sagt, då bränner jag min sista mana här på Harald. Ja, men jag får väl tillbaka, eller? Vad är det? Ja, du har väl inte fullt, va? Nej, jag har inte fullt. Mycket lätt man HP när man vilar. En 60. Per natt. Det är en. Så att det är riktigt sugigt. Ja, det är för mycket. Det heter 4th edition rules här när man har healing surges. 7 points mm-hmm. till. Återställd. Jag manar tosk. Så får nytt född. Behövdes du göra något mer så att jag ska använda de sista manan? Nej. När vi blir påhoppade i natt kan du väl ha en heal kvar kanske? Ja. Det blir bra. Eller en shield of fate eller någonting i den stilen. Ja, den är för dyr. Nej. Den är för dyr, okej. Okay. Jag har 3 kvar. Ja, då klarar du det. Ja. Dessutom har jag ett äppel. Och det är inte bra. Håll dock The fork of truth. Ja, när jag ätit kvällsmål så snor jag ihop med en liten hög. Då sover jag. Mm. Ja. Sak. Jag läser på min spellbok och säger, jaha, det är så det funkar. Det förstår jag. Harald, gå ut och gå en runda. Ja. Framåt natten, eller? Jag tar en kik innan jag går och lägger mig, bara så det inte är något skit som håller på att smyga sig runt, smyga sig på oss. Vart exakt går du? Markia, jag följer efter med... Där fienden gömmer sig, tänkte jag. Okej, alltså där! Ja. Då går du hit. Se. Jag måste zooma ut lite här bara. Så säger du, hallå? Hallå. Följer du som har healingkraft med honom, eller? Innan måste jag? Ja. Du har all, vart ska du? Jag går så här. La. Först går jag ut här, titta lite. Mm. Vad kallar för trappen under fredisk lär nu? Oj, det var lite för mycket utzoning här. Nu ser jag ingenting. Hjälp! Jag är ute i vattnet någonstans. Där vi står i trappa. Ja, jo. Ja. Borde vara det. Basta kom bort sig. Här. Där är ni. Jag går lite här. Mm. Och jag går ända bort. Kom här en jävla ikon. Hit och titta ut. Tar du vägen nu då? Nej, det är som ni lämnade det ungefär. Ja, då går jag tillbaka. Du hör det plaska lite här runt omkring i dammen. De här stora grodorna ni såg. Ja, de skiter jag i. Misstänker du att det är där någonstans? Jag verkar bara kunna pärna åt ett håll. Det är lite jobbigt. Det är besväll. Nu så. Där är du. Ja. Och sen går jag in igen. Och sen går jag bara titta lite här. Lyssna lite. Du lyssnar? Ja, okej. Okay. Ja. Det är en sån här Futures Mind om jag inte minns mig helt fel. Mm.
Ni har just nu klivit över så där en 8 lik på golvet. Ja, där ligger massa ruttnande lik där. Subterfuge plus mind. Ja, de har inte börjat än, de är inte mogna. Okay. Nej. 40 dygnsskador. Just det, subterfuge plus mind boots. Får jag slå det också? Absolut. Och det var mind. Ah! Ah! Okej. Okay. Harald, du är övertygad att du har absolut ingenting här. Det är lugnt, finns ingenting. Topsy tycker sig höra lite svaga ljud här bortifrån de här dubbeldörrarna. Är de välstängda, de där dubbeldörrarna? De är tämligen så välstängda, ja. Då går jag lite närmare och lyssnar lite mera. Du kan få ett slag till och du får automatiskt plus 4 på det slaget. 1, 2, 3, 4. Ja. Du tror att det rör sig några typer av individer in i det här rummet som är på andra sidan av de här dörrarna. Då säger jag det till Harald att här var det ju liv i luckan. Ja, nej. Jo. Det är helt tyst här. Nej, hör någonting här. Nej. Sätt örat mot dörren, dumme ork. Jag har sett örat mot. Han öppnar och säger hallå. Du, efter att Topsy påpekar på det så, jo då, du hör att det är någonting som rör sig där inne. Vad i helvete säger jag, så sparkar jag upp den. Ja, oh boy. Varsågod, jag vill ha ett initiativ. Ja, men nej. Vill jag minnas att det var en D20 omodifierat för mig, hör jag för mig. Var inte det? Initiativ plus. Ja. Du har ingen dexbonus och då blir det så. Oj. Men då gjorde du väldigt bra ifrån dig den här gången. Jag är förvånad själv. Harald, vad slog du? 10? Ja, ge mig någon sekund så ska jag bara preppa upp det här. Ge mig en bossa. Real areas. Så ser det ut. Jag ska slå mig lite bara så jag ser vad som pågår. Sen ska jag så och så. Jaha, det kom upp där. Jag ber om ursäkt. Jag håller på att göra ett makro som jag testade. Aha. Det kom inte upp. Jo, det verkar funka. Funkar alldeles. Jaha, där, ja. Okej. Okay. Jag... Vems ljusa idé var det att jag skulle gå med orken? Din? Nej, det var någon som sa följ med för du kan hila. En gång till. Detta är vad ni ser. I can also die. Stora ödlor. Som tittar väldigt förvånat på er. Åh, förlåt. Jag visste inte att det var någon här. Ursäkta att vi störde. Så jag stänger dörren. Ja, du stänger den ena dörren. Den jag står vid i alla fall. Ja, jag ska bara se vad de har för initiativ de här. Börja dra i Harald. Kom nu! Nej. Jo! Jag måste sova. De går säkert att äta sig av. Ja, nej, det är vad Topsy gör. Och säger hon, nej, ursäkta oss, vi går härifrån. Och så slår vi en dörr. Ja. Vad gör Harald? Han skriker, nu ska det dö, jag jävlar. Ja. Så anfaller han... Gen? Ja, det är därifrån han står, om det går. Ja, det går. Du kan göra en diagonal attack där. Men Harald... Åh, 18. Det är tyvärr en miss. Va? Mm. Now can we go? Den fräser väldigt argt på dig och de övriga börjar röra sig här inne. Ja, det är ännu argare. Harald. Förbövelen. Den här knickriken, han tycker nog att det där var väldigt dumt gjort till dig. Varpå han kommer att attackera.
träffar AC 19. Ja, det är träff. Så, plus det. Fyra poäng skada. Mm, det där gillar jag inte. Det var D8 plus. Fyra poäng skada. Mm. Hur många HP har du, Harald? Han har ett gäng, kan jag säga. Ja. De är level 8 nu. Så att... ja, jag tänkte säga, betänk att den lilla gnomen bakom dig bara har 9. Den här tar ett steg framåt och tycker att usha, jag vill försöka träffa dig. AC 14 är en miss. Ja. Står du bakom dörren, Tom? Ja, hon står bakom dörren där. Just det, du har gömt dig bakom dörren. Det jag stängde dörren. Den drar sig dit och den håller sin position där borta. Nummer 3 stannar kvar. Ettan drar sig bort. Ni har uppenbart överraskat de här. Allmänt så här lite småslöa så här framåt kvällningen. Och kanske inte är så där jättesugna egentligen på att... Men era handlingar här är lite väldigt tydliga. Så, att, så. Topsy, vad gör du nu? Harald, han verkar ju ha bestämt sig för att ha ihjäl saker. Ja, det är just därför jag står och funderar på om jag ska spara mina poäng för att heala honom eller om jag ska lägga den här... Shield of Faith. Ni andra kan absolut slå vad som sagt Fuse plus Mind. Går bra det här, älskling. Ja, vad gjorde det för mig då? Ja, Andros. Jonas och Gorm, ni grälar uppenbarligen om någonting. Nej, vi ligger och vilar ju. Ja, precis. Ni petar i elden. Ja, precis. Ni ligger där. Andros, som är lite mer uppmärksam här, hör Harald som ryker. Brak, pang, boom. Och alltså, bara halvslummade lite i en stol eller något. Och stackars och bara Harald! Så bara det är fara! Skit ner det. Tror inte. Jag tar ett initiativ från alla er tre. Så var ju det klart också. Och då var det plus dex var det va? Japp. 15. Oj. Helvete vad ni slår nu då. Nu passar det va? Ja nu ja. Det spelar som minst roll ungefär. Ja, det är en bebis mot hans tror jag. Ja, det är här Jonas tar hand om den höll jag på att säga. Det är förhoppningsvis bara ett napptapp. Mm. Det är skönt när det bara är en napptapp. Då är det jag. Då ska vi se. Ni ska bara ta bort det därifrån. Och sen... där. Så, det är jag. Det är... Gjorde Topsy något? Nej. Nej, Topsy har inte hunnit göra någonting. Tror inte. Nej, jag... Vad hade du bestämt dig för att göra? Jag tror att hon avvaktar lite. Okej. Okay. Vill du hålla din action ifall någonting otrevligt skulle hända så att du kan göra det slutet av rundan? Ja, det kan jag. Ja, då gör vi så. Harald, varsågod. Jag har en klubba igen, samma. Ja, nej. Slå, jo. Nej. Nej. Nej, det gör du inte. Det är ett miss. Nu är det här lissad. Eller två lissad. Två attacker. Första träffar AC 21. Ja, det träffar vi.
Och nästa träffar AC 21. Första gör 7 poäng i skada och den andra gör inte 22. Nej, då har de. Lite svettigt där tåg. Utan 6 poäng i skada. Glada för att jag slösade bort det slaget där. Mm. Hur mår han här, ork? Ja, hälften kvar. Ungefär. Mm. Så. Gorm. Andros har gjort dig uppmärksamma på att det är någonting som händer. Någonting är på gång. Åh, så skriker jag, så springer jag allt jag kan. Ja, det går inte fort. jag springer upp. Och sen så springer jag 1, 2, blir det va? 3, 4, 6 kan du springa. 6. Du kan göra en full move och då springer du 12. Ja, jag springer fram dit, lutar mig mot väggen och säger, fy satan. Det är ungefär vad du gör. Jonas. Han kom precis tillbaka. Vill du göra något? Nej, jag hör inte ett skit. Ja, men Andros har gjort er uppmärksamma på att det är någonting som är på gång. Har han fått en dörr igen antagligen? Ja, jag är manatorsk. Jag ställer mig väl här och kikar ut genom dörren. Mm. Tittar hur det går. Ja. Topsy. Jag tror inte riktigt på han. Nej, fuck it. Topsy lägger en sån här Shield of Faith. Då var det plus 2 eller var det plus 4? Plus 2. Ja. Och då är jag manatorsk också. Ja, Andros. Halter väl ut, ska vi se. Jag vet inte vad min förflyttning går på, men den ligger, du har 6 steg så du har 12 steg en runda. Om du gör. Hade inte jag skadat foten när vi gick över, när vi gick in i borgen tidigare. Ah, just det. Men det stämmer alldeles rätt. Du har alltså en move minus 2, så du har 4 steg, 8 steg max kan du göra. 2, 3, så 4, 5, 6, 7, 8. Vad har du gjort nu då? Harald kommer ha ihjäl hela den här gruppen. Varsågod Harald och fortsätt med ditt destruktiva beteende. Det är en miss. De verkar vara väldigt agila, de här typerna. Är de agila monster? Fula, äckliga, agila. Sen backar Harald modigt. Backade modigt, Jordan, hörde du det? Ja. Jag vill ha. Nej, det gör han inte. Nej. Det är rätt taskigt, tror jag. Ja, första attacken träffar. Ja. Andra attacken träffar inte. Oh! Den. 10 poäng skada. Biter dig i benet och han biter sig fast. Nom, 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 nom. Harald tittar på Topsy och säger jag behöver en toalettpaus, känner jag. Och stänger dörren. Okej. Okay. Harald, att vara rädd med dig är som en toalettpaus. Eller något. Mm. Dörren dock är inte stängd. Eftersom det får du eventuellt göra nästa runda i så fall. Ja. Nu är det Gorm. Jag ser ingen härifrån där jag står. Vad fan står du där? Du ser ju inte riktigt vad han håller på att slåss mot. Jag ser att någonting biter sig fast i hans ben. Ja. Och Harald skriker lite. Aj! Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska kunna åstadkomma härifrån. Jag vill ju inte gå för nära heller.
Vem vill det? Hur många steg kan jag gå och fortfarande skjuta med armborstet? Du kan ta 4 steg eller 6 steg, att ha sagt. Det här med minus 4, va? Du kan ta ett par steg till. Ja, det kan du göra. Kan gå in på, rummet. På den. Absolut. På den, ja. Men minus 4. Mm. Usch, vad nej. Vad har jag? Det räcker inte. Jag har... Den har jag... Det har jag plus 6 minus 4. Då blir det en T20 plus 2 bara då. Det är 20 plus 2. Jag skjuter med mitt fina armbåst. Yes. Fting! Det är en miss. Eller visslar te förbi dem i alla fall. Ja. Men de rör sig väldigt fort de här. Svårt som fasen att sikta in sig på dem. Jonas. Anneli kan tolka, för vi hör inte Jonas alls. Han tar sig i lite maklig takt framåt bredvid Andros. Ja. Okej. Och frågar vad håller på? Ja, vad hände? Ja. Skulle vi inte sova? Ja, Topsy. Du tittar på en illa sargad Harald som står där och ser lite blek ut. Är det något som hänger fast i honom, eller kan jag stänga dörren? Nej, det är inget som hänger fast i honom just nu. Då stänger jag dörren. Okej. Det går bra. För det här börjar bli lite jobbigt. Andros? Ja, när jag ser att hon stänger dörren så går jag fram lite försiktigt. Behöver ni hjälp, eller? Harald, du kan ta över. Jag är fullt upptagen med att skälla på Harald. Ja, vad gör Harald? Alla fula ord som finns. Harald säger, åh vad bra, äntligen någon som kan hjälpa till att avlösa mig. Jag måste på toaletten. Ja, du gör en full move därifrån, eller? Ja, faktiskt. Ja. Det är 12 steg, bara upp, bort. Jag söker stöd hos Gorm istället. Du flyttar inte alls, du står kvar där du står. Va? Vänligen flytt tillbaka. Initiativ. Jaha. Får jag fråga då, vad gjorde du med dörren? Stängde du dörren, Anneli? Eller ja. Vad gjorde du något mer? Jag hoppas att jag stängde dörren ordentligt. Det vill säga haspade, om det fanns något sådant. Nej, det gjorde det inte direkt. Men den stängs ju i alla fall. Ja. Mm. Men den går liksom inte att låsa på något vis, eller? Nej, det gör det inte. Får jag röra mig nu? Nej. Inte förrän det är din tur. För nu är det herr Lizard på andra sidan. Hallå? Hallå. Harald, you fuck! Och... Va? Ska se vad styrka. Vad tog ni vägen där? En D20 plus 3. Ah, du hör bunk på andra sidan dörren. Så, varsågod Gorm. Ja, jag får väl hjälpa henne att hålla emot dörren. Ja, men med mina fantastiska styrka på 3 för styrka. Det är 3 poäng. Jag tänker annars att lägga benen på ryggen, men okej. Ja, jag funderar på det också kanske. Öppna nästa dörr istället. Ja, just det. Spring in här. jag ger mig iväg dit. Okej. Okay. Och är beredd att skjuta och avvakta ifall det är någonting som kommer ut. Yes. Jag står beredd med armborstet där. Okej. Okay. Spring, Topsy, spring! Jag gillar. Hur långt får jag springa då? Inte förrän det är din tur. Ja, men är det aldrig Jonas, min tur? Gör du något?
jag går fram hit till detta hörn och tittar runt hörnet och ser vad som händer. Mm. Du ser en topsy där som är lite övergiven. Jaha. Står och håller mot en dörr. Lämna level 1-gnomen utan mana till att hålla emot. Men varsågod level 1-gnom utan mana. Nu får du göra någonting. Ah! Du knuffar jag undan Andros. Jag hoppar upp på ryggen på Andros och säger rädda mig! Du är hög level människa. Vad gör du? Människa? Ja, han är ju gnoman också. Close enough. Bär hjälte borde topps iväg med min styrka 9. Använder Andros som sköld. Var det min tur nu? Eller? Ja, det är inte plott. Jag kan inte kasta bortom dörren, va? Nej, du har ju ingen... Hade dörren varit öppen, så att säga, hade du kunnat göra en... Om jag kastade en sleep där, skulle det effekta på andra sidan då? Nej, det skulle det inte. Hade dörren varit öppen, kunnat köra en sleep där. Jävla otur, va? Nej, jag är faktiskt nöjd med situationen. Dörren är stängd. Harald, vad gör du för hjältemodigt? Jag ska bara se... Jag ska göra någonting... Harald står rätt bra där han står, tycker han. Okej. Han pinkar lite. Ja, han pinkar lite på i hörnet där. Nej, jag stapplar väl iväg med toppsidor på ryggen. Hör han? Ni hör ännu ett dunk där inifrån och dörren öppnar sig nästan den här gången. Men nu följer jag med för jag hänger på hans rygg. Ska vi verkligen gå dit då, tycker ni? Menar ni att Harald på något sätt helt plötsligt får en röst av förnuft? Har vi svårt att tro? Ja, det är helt out of character, Basse. Skämtning. Nej, just det. Harald säger... Harald säger aj, aj. Tja. Har du inte nu potion, Harald? Just det, var jag ju. Vad väljer ni att göra den här rundan var en utav er? Jag tänker inte köra i turordning här, utan... Jag tänkte det säkert att bege sig tillbaka in hit och ställa någonting för dörren. Ungefär så tänker jag någon gång också. Om inte någon stor och stark jag har inte sett vad det är för någonting, men det låter inte som någonting intelligent. Så... Det kommer att ge upp efter ett tag. Ja, då får ni göra det om ni vill. Ni kan liksom göra en... Ja, då gör vi väl det då. Idioter. Jag backar försiktigt hela tiden. Ungefär så, och håller koll på dörren. I den riktningen. Rakt bakåt. Aha. Och sen springer jag som fan in dit. Ja. Jag undrar om vi inte kan stänga ut Harald så han tar hand om den där. När alla andra är inne så springer jag in. Toppen är asförbannad. Och så blänger jag väldigt, väldigt surt på Harald. Vad gör ni här inne? Blänger på Harald. Jag barrikaderar dörren med diverse möbler och sånt som finns. Ja, det finns liksom rester av möbler och skita in i sådär. Det kan ni göra. Ja, jag hjälper dig när jag har blängt färdigt. Harald förklarar att han har räddat livet på er allihop nu när han har upptäckt den här faran som hade kunnat smyga oss på oss i natten. Vad instinkt heter de? Toppsier har han fingret. Redat alla era liv, säger Harald stolt. Just det. Du har byggt och retat upp några stora... Jag hjälper till och gå bort och titta på Andros när han barrikaderar dörren. Titta på. Så det blir jag kan inte lyfta något nämnvärt, men jag kan ju hålla i. Ja, precis. Du kan vara... moraliskt stöd, helt enkelt. Ja, precis. Bra jobbat. Helt rätt. Ni står där och barrikaderar och efter en stund så hör ni bonk! Bonk! Krafs, krafs, krafs. Bonk! Krafs, krafs. Jag sätter mig här nere. Säg till Harald, ställ dig vid dörren om de kommer igenom. Det får du ta hand om det här. Sen så tystnade. Jag är inga här inne. Precis.
Rummet är tomt. Genom hålet i taket här borta så ser ni att det börjar mörkna ute. Det är kväll. Jag grillar ett äppelte och lägger mig. Ja. Okej, okay. Hur vill ni göra över natten? Jag tänker bara köra en liten stund till så jag vet vad ni gör över natten. Go the fuck to sleep! Harald tänker ta vakten i natt, inser jag. Ja, visst, jag är som vanligt alltid redo att hjälpa. Bra. Och jag vilar 8 timmar. Det gör jag med. Efter en timme vecka går. Då är frågan, vad heter nu? Kan jag hålla vakten och ändå vara vilande? Nej, du behöver... Jag tänker inte vara så petig med att säga att ni måste ha 8 timmar kontinuerlig sömn. Men ni behöver få ihop 8 timmar riktig vila och det ingår inte att sitta vakt. Nej, men då tar vi 10 timmar här då sömn för alla. Då kan, eller så att säga 10 timmars dödläge. Då kan jag vara vaken 2. Precis. Då tar vi 2 timmar bara. Ja. Så 10 timmar senare. 10 timmar senare, ja. Are we still alive? Det ska vi se. Ja, på något märkligt sätt så har det har ni faktiskt tagit igenom natten. Ni som har suttit vakt har då hört hur det har låtit utanför dörren här. Ni har hört hur de här grodorna har kväkt hela natten. Så här, rabbit, rabbit. En och annan av er har även hört alltså svaga ljud från den här dörren som går ner här. Okej. Okay. Och med det och med full magic points så tänkte jag nu skiter vi det här för ikväll. Får vi se vad ni gör nästa gång. Mm, precis. Tack. Skit, jag ska bara skriva upp att jag har... Matahala till ödena. Jag ska skriva upp här någonstans att jag har styrka 4 nu i alla fall. Ja, det får jag. Får uppdatera. Ja, det var det hela. Nu går Harald bort igen där. Och ska... Blir bättre. Good. Då så. Yay, Party United igen. Yay, alla mår bra utom vissa. Split the party. Man mår som man förtjänar. Eller sämre. Har du ingen potion kvar heller? Jo, jag har en potion. Ja. Fast den ja, kan ju behöva lite mer än den. Men, Ja, då så. Vi tackar för ikväll. Mm. Ja. Tack i bok. Tack så mycket. Nej. Blir det XP förresten för leveletterna? Vad sa du? Oh, XP. XP för leveletterna. Ska ni ha XP också? Ja. Ja. Nej, det behöver de inte. Det är sånt. Jora. 25. 12. Ni var 2. För en encounter där med gnollarna så får ni 600 XP var. Oho. Det är ingeling. Jaha. Kan du tro? Amen. Då är vi level 2. Vad händer då? Får man... Massa och gojs och mys och pys. Jag kan säga Mattias. Det kanske han kan.
har lagt in allting på makron i rollformuläret så att det uppdateras automatiskt. Ja, jag har ingen aning om vad det gör. Det gör det inte i mitt rollformulär. Nej. Nej. Det, att observera då, det kan vi hoppa tillbaka här så att ni ser det. Jag ska flytta er dit. Bara slå er hit dice. Ja, precis. Magic dice, eller? Era hit dice. Jag har inte skrivit upp ens vad det är för hit die. Men en cleric så det borde vara D8. D8. Va? Mm. Så det vill säga, du slår en D5 och lägger till 3. Plus strength bonus. Strength bonus. Jag fattar ingenting. Och sen lägger du, alltså tar du samma slag och lägger till din mind bonus och lägger till det på din magic bonus. Samma slag? Ja. Man slår bara en gång. Nej. Ja. Ja, en hit dice. Ja. En gång och det påverkar både hit points och magic points. Ja, ja. Use the roll for hit points. Det är hit points. Och då är det samma, då får jag alltså plus 9 även på... Jag fattar ingenting. Nej, du får 3 plus 3. Vad plus då D5 plus 3 plus 3? Mind. Ja, men jag har 3 i mind och 3 i strength. 9 där också. Så du slår alltså en D5 plus 3. Ja. Och sen så lägger du till styrkebonusen. Så får du hur många hitpoints du får till. Jaha. Det var styrkan. Och den D5-man som du slår, den räknas även sen mot hur många magic points du får. Okej, men då... Ja, och det är på styrkan då också. Alltså. Så slår du en D5 plus 3 nu. Men skulle jag inte lägga på styrkebonusen? Ja, fast det är slaget... Ja. Det gör du som du vill, om du gör det nu eller om du gör det i huvudet sen. Där fanns det ju ingen D5-man. Alltså. Då får jag göra det här nere då. Nej, det är en påhittad tärning. Men på Special Ability Trace så är det som human. Plus 1 to 1 skill every second level. Är det alltså nu vid level 2 eller är det vid level 3? Det är faktiskt till och med felskrivet det. Det ska vara tredje level. Jag har ändrat det. Ja. Human nerf. Human nerf, ja. Ska aldrig bli human igen. Är det så man gör det då, eller? Ja. Ja. Och sen? Då har du... 7. 7, och sen har du plus 1 i strength bonus. Ja. Ju. Så då får du alltså 8 HP till. Det sitter ju fint. Som en smäck. Jaha. 17 då. Det står fel i den regeln. Den måste jag ändå. Och sen så har du ju då magic points. Då är det alltså 7 plus mind bonus. Så jaha. Det är 10 points så där. Jag tänkt. Precis. Din class skill går ju upp med 1. The communication for clerics. Yep. Mm. Vad har jag där? Går upp med 1 sa du? Mm. Mm. Och eftersom du nu är level 2 så har du helt plötsligt plus 1 på alla andra skills. Eftersom det är halva level på dem. Hoho. Sen händer inte så mycket mer för en cleric. Det var inte så mycket för det var en rätt stor skillnad. Det är både hitpoints och magic points faktiskt. Base attack bonus blir 1,5 då ökar det väl inte? Nej, precis. Då kan du ju bara tänka på hur vi har det, jag och Fredrik. När det gäller HP. Fredrik har det värst, tror jag. Mm. Jag är level 3 och jag har 11 HP. Jag har också level 3 och jag har 14. Jag fick 17 nu. Mm. Cleric är lite tuffare. Precis. Jag kände mig inte så tuff nyss. Jag har aldrig öppnat dumma dörrar. Vi är vana vid att han öppnar dumma dörrar. Nu har vi i alla fall lite fler... Jag sa inte att jag var förvånad, bara lite tuff. Det var ju någon som berättade för Harald att du lät dig. Ja, nästa gång, håll käften! Precis. Ja,
Jag tackar för ikväll nu. Är ni nöjda nu då? Va? Ja. Va? Ja. Mm. Nästan. Ja. Ja. Då ses vi på måndag i så fall. Det gör vi. Ta hand om ett ES. Oh, jo, men. Ja. Så gott. Ha det gott. Ja. Hej. Hej, hej. Hej.